En podcast om litteratur för elever. Ja, det är precis vad Svenskpodden Klassiker är. I 10 avsnitt intervjuar jag forskare och andra experter som berättar om författare, genrer och litterära teman från antiken fram till våra dagar. Till varje avsnitt finns dessutom förslag på uppgifter. De första avsnitten är redan släppta och under hösten så kommer det fler. Vill du veta mer om Svenskpodden Klassiker så klicka på länken.